Nu har vi satt igång satsningen på regional och kommunal energiplanering i Blekinge. En central utmaning är att elbehovet kommer öka i framtiden. Prognosen är att behovet ska öka med 35% de närmsta 10 åren. I södra Sverige importeras idag redan 70% av elen. För att klara energiförsörjningen krävs planering om hur elproduktion ska hanteras. Både för att gynna ett växande näringsliv och för en attraktiv livsmiljö. Energikontor Syd, Region Blekinge och Länsstyrelsen Blekinge bjöd i december in till en kick-off. Där pratade vi om energiläget i Blekinge, bakgrund och vikten av energiplanering och Region Blekinges initiativ Kraftkommissionen. Vi pratade om Blekinges regionala mål med anknytning till energiplanering och Energikontorets möjligheter att stödja kommuner med framtagande av energiplaner genom projektet Reset. I samtal med deltagarna har vi samlat utmaningar, behov och önskemål till kommande samarbete. Vi planerar redan för seminarium om energigemenskaper den 11 april i Karlskrona. Under våren startar vi energigrupper i Karlskrona och Sölvesborgs kommuner vårt samarbete med Länsstyrelsen Blekinge och Region Blekinge kommer att fördjupas för att utveckla olika insatser som stöd till Blekinge. Vi stöttar kommuner och regioner att utvecklas mot ett hållbart energisystem i södra Sverige.